Hallå! Men tjenare! Hör du, vi ska ha oss ett snöslunga. Ja, men väl bara du ring och beställ en då. Ja, men jag gör väl det. Ja, tjena! Hör du, jag ska ha en snöslung. Ja, men ja, skick det du har. Ja, nej. Nu är det färdigt. När kom han då? Jo, han kom då när som helst. Det är snabba leveranser från Norrmaskiner i Skellefteå. Ja, men du då. Då väntar vi väl henne och se. Ja, men se du, jag gick ju fort han kom hit. Jajamän, nu får vi till och sätta han på traktorn. Mm. Vi provar att tappa snöslungan. Vi sätter dit de här då. På här. Nej, den ska ju här emellan. Ja, det måste jag förklara. För den som inte riktigt vet. Det är viktigt. Nu är han där. Känns spännande. Det är inte man skattar snö med snöslunga om man räcker en Ferguson och snöslunga. Ja, varför du? Om man räcker en Ferguson och snöslunga. Ja, nej. Det är väl inte det. Han är nyfettad och allt. Jajamän. Och här är det ingen smatterkoppling. Skratt ihop av där. Då ska vi sikta rakt emot. Du får sikta, jag får... Ser du att det ser ut som det är en vinkel här nu? Nej, jag ser ingenting emellan. Du ska längre mot ladon med din del. Ladon? Där. Som innebär den. Ja. Något vis. Like that. Wish! Wish you a Merry Christmas. Ja, det är lite dyngig, men det är jag ju van. Men då lägger den här på backen, tror jag. Så. Men kanske man inte behöver ha här. Jag har slutat kanske. Jag har dött rejält.
ganska bra. Han går väl inte ut. Du ska ju få grejer, sa de ju. Knappar här. Ja. Häftigt. Neråt knappen. Tryck neråt där. Tryck neråt. Så. Nu uppåt. Lite. Så. Det här tyckte jag kändes så lyxigt. Ska vi ge på de här då? Där då. Satt på den där. Då var det. Men då, de här två. Det är en rondell på i den. Ja. Jag vet inte väl kvar. Nu går jag om kraftöverföringsaxeln är för. Ja. Det är bara och så kan vi köra upp. Det är alla de där kablar. I söndagen. Sandan på provlaften. Det är ju laften. Vad är det du ska? Jag vet inte om jag vill ha under den här. Nej, men du kan väl, kan du inte dra han närmare så han hänger ner.
se en snygg paus nu, Jimmy. Ja, bra. Gör det bara snön, kom. Får vi se hur lycklig du är. Och så vill jag se snödansen. Oj, den var underbar. Ja. Men du, nu kör vi hem. Jag äter lunch. Jo, jag är hungrig i magen. Vem snöröjning i Dikanäs? Ring Trångsrutten. Ja. Yeah. Nu måste vi få äta, nu är vi hungrig. Nu! Nu har vi en snöslunga på traktorn. Och snön har kommit. Men! Vi har ingen... Kardanaxel. Jag skojar. Kraftöverföringsaxeln är för kort. Och det är på vägen längre. Ja, och frågan vars på vägen hon är. Mm. Vi kan inte ringa åt honom och fråga varför hon är då. Nej. Så vi måste... Vi hoppas han kommer idag. Eller någon dag här. För det är snög och snög och den visar mer snö än på vädret. Så vi måste ju börja skatta snön snart. Ja, eller hur säkert? Ut och skatta någon snö. Om inte det är ett... Om inte regn bort allting. Det visar regn då. Sivert. Mm. Så vi ska gå ut nu och kolla läget lite och se om det kommer någon kardanaxel. Nu går ni. Nu letar vi gå. Ska ni få se snön i Dikanäs. 2024. Första snön som ligger på backen. Den, vad är det? 8 oktober. Den 8 oktober 2024 kommer det ett litet snö. Jag hoppas inte han ligger kvar snön. Eller hur? Han får töja bort nu och sen komma igen senare när det blir kallare. Ska vi ha hundar inne eller? Vi släpper ut dem på vibredda. Bägge tjvåen. Det är ett halsband. Gå in. In och vil. Det ska jag ha gjort om jag fick verk. Lydig hundna. Nu är det ni alla har väntat på. Det är när bara vittet ser ut genom rutan. Men man ser inte så tydligt. Och nu öppnar vi dörren. Du släppte. Det är det. Det är snö och det snöar fortfarande. It's so lovely. Ska vi ta vi oss varsitt däck? Nu är säkert i rum. Säkert, kom här! Han är köket. Han hoppar över grinden. Där står han. Jag var ute och körde en sväng i morse. Drog bort en blodkant vid affären i Dikanäs. Men den här första snön är inte så rolig att jobba med. Sursnön. Det har varit mörkt det händer. Det är ju skening. Var det ljusare henne? Mörk dag. Regnet faller. Vi är klädd som det vore vintern. Jajamän. Vi fick ingen K-axel igår. Hoppas att det kommer idag. Ja. Men det regnar ju bort all snö idag så det är ju bra det också kanske. Men vi fick en känsla av att vi måste fara till timmerkojan. Kolla om presenningen sitter kvar på taket.
så det inte blir massa snö och slask och blött och hemskt på våran fina timring. Och innertak. Ja, vi kör dit nu i regnet i alla fall och så ser vi. Kolla läget. Nu är vi här. Vi vill vara. Men det var då kvar. Sändningen ligger kvar och det är väl lä henne in i skogen. Det är ju kvar en hel del skog runt här. Mm. Bra. Blåser inte så mycket ännu. Det enda vi skulle ha haft är råspont. Ja. Det är på råspont och pappen på det så vi kan. Vi har ju tänkt, nu har vi ju har vi bestämt att vi ska ha ett torvtak på timmerkaja. Och så ska vi timmer en liten vebo här bredvid som vi ska ha spåntaket på. Ja. Här ser man lindreva. Ja. Vår lilla porch. Men vi ska inte göra något stöd här. Nej, det blir bra det här. Längtar du att fortsätta? Mm. Oj! Kan du bara lamla? Nu är ute. Där borta ska vi... Ska vi mata rådjura. Ja, älg, ja. Men vill man ha älg så nära? Ja, helst på veranda. Här gör vi, lägger vi upp lite mat åt älgarna på den här bänken. Nej, men det var roligt att kunna. Mm, vi gör någonting bortöver det. Mm. Bortöver. Vi har ju sett lite spår. Rådjursspår här. Jo, vi såg ju mycket. Vi har ju sett en del älgspår här också. Det går ju någon älgstig här uppe på backen. Mm. Vi har haft en sån här viltkamera. Mm. Och sett upp och se om det kom någonting att gå här. Om vi bygger det där matstället får vi sätta en viltåtelkamera där. Ja. Och se... Vi får med korta. Djur har splashat jord. Det har rönnit och tak. Jo. Men det har ju regnat och snöget. Ganska bra. Ja, men nu ser vi att det här är ju i sin ordning. Jajamän. Då får vi väl ta och tacka för att ni tittar den här gången. Mm. Då får vi
Se vad det blir nästa gång. Se vad det blir nästa gång. Jag ser då inte klok ut, men det får ni leva med. Kanske kommer snö så vi får provköra snöslung. Ja, fast det ser ju inte ut så. Men... Nej. Men vi är redo. Bara koaxen kan, så då är vi redo. Ja, det blir bra. Då syns vi. Försöker komma på vad han hette, men jag tänkte bara kardan. Kraftöverföringsaxeln. Jajamän. Vad var det för fågel? Det vet jag inte. Det vet jag inte vad det var för fid. Kanske var storfögeln. Lillfögeln. Ja. Men ska vi rulla hemåt då? Då kör vi hem. Hej då! Hej då!